Nu ska vi se hur husse lägger ner 15 taggar. Hon är säkert skittrött på alla killar som försöker fixa henne. Det är ju det som är sporten för fan, Jonsson. Det är bara att koppla på skärmen, vet du. Hon faller som en ton tegelsten. Inte hon, inte. Och slå vård om att hon har baraj. Hur mycket? Vadå? Hur mycket får jag med fixarna? Menar du allvar? Jag skämtar aldrig om brudar och pengar.